Hejsan! Den här genomgången kommer att handla om att rita trigonometriska grafer på sin miniräknare. Och det kommer att handla om hur jag med hjälp av detta då kan lösa ekvationer och olikheter rent grafiskt. Så vi tittar på det här exemplet. Lös ekvationen 2 gånger sinus 0,5x är lika med 0,7 i intervallet från 0 till 360 grader. Principen är då att jag ritar upp den här grafen på miniräknaren. Det vill säga jag ritat upp här 2 gånger sinus 0,5x. Jag låter miniräknaren göra jobbet. Sen vill jag ta reda på när är det här lika med 0,7. Det betyder ju att jag går in på y-axeln och kollar vart vi har 0,7 och försöker läsa av. Lite svårt att läsa av här. För att göra det lite enklare så lägger jag in en linje här på ungefär 0,7 och markerar de punkterna som jag är intresserad av. De här två lösningarna har den här ekvationen då jag är i intervallet upp till 360 grader. Där är ju knappt 330 ser vi. Men det är svårt att läsa av exakt, lite drygt 30 grader har vi där. Lite, ja, någonstans runt 320 grader har vi här. Med hjälp av miniräknaren kan vi få en bra, ganska så exakt lösning på det här faktiskt. Vi tittar. Jag sätter igång miniräknaren och går till graffönstret här. Och det första jag gör är att jag talar om för miniräknaren att vi ska jobba i grader. Det är mycket möjligt att den är inställd på radianer. Så genom att gå till meny och välja inställningar så kan jag göra den förändringen. Och när jag nu har försäkrat mig om att min miniräknare är inställd på grader så skriver jag in funktioner och den är då 2 gånger sinus 0,5x. Och här tar jag då 2, jag behöver inte skriva multiplikation utan gå till trig och väljer sinus här. Och där skriver vi alltså 0,5x. Sådär. Och ritar upp funktionen. Ja, så där ser den ut. Ja, men inte alls som jag hade förväntat mig, men det beror ju på att fönstret här är bara från minus 10 till 10. Vi behöver ju förändra den. Och vi kan ju börja med att fundera på vad har vi för period i det här fallet. Jo, vi har ju 0,5 framför x. Så tar vi 360 delat med 0,5 så har vi ju 720 grader. Vi kan ju göra så att vi får med en hel period. Så jag väljer att göra mitt fönster på det sättet. Och då går jag till fönsterinställningar i vanlig ordning, meny. Och vi går till fönster. Och vi väljer fönsterinställningar och ändrar där. Vi kan låta det stå minus 10. Men här ändrar jag så att jag åtminstone kommer förbi 720. Jag kanske väljer 750 här. Här på y, ja, vad hade vi för amplitud i det här fallet? Den var ju 2. Så här kanske jag väljer minus 3. Så har jag i alla fall fått med det jag behöver. Och plus 3. Och så säger vi okej. Och det såg ju bra ut. Nu vill vi ta reda på vad vi har för lösningar mellan 0 och 360 grader på att den här funktionen ska vara lika med 0,7 och det betyder att jag tar och ritar in 0,7 också. Så en funktion till, f2x, säger vi då helt enkelt lika med 0,7. Sådär. Enter. Och vi har den. Och vad jag är ute efter, jag är ute efter den skärningspunkten och den skärningspunkten. Och jag inser att här hade jag ju egentligen inte, jag tar och flyttar ner den där. Jag hade ju egentligen inte behövt gå ända till 720, jag gjorde det för att se hela perioden. Men jag hade kunnat gå bara till drygt 360 för att kunna lösa den här, såklart. Men vi tar och kollar, hur kollar vi det här på ett enkelt sätt? Jo, vi går till meny och vi går till analysera graf. Och vad väljer vi här? Jo, vi ser att det finns skärningspunkt.
och jag vill ha de här skärningspunkterna. Och då talar jag först om för min miniräknare att vi först vill ha den här skärningspunkten. Så nedre gränsen, då ställer jag mig till vänster om punkten och övre gränsen så där. Och så fick jag fram punkten. Jag vill ta reda på en till skärningspunkt och måste gå tillbaka till analysera graf och göra om proceduren. Och ställer mig nu till vänster om och till höger om och fick direkt den skärningspunkten. Så här ser jag, det är ju x-värdet jag är ute efter. Här ser jag att en lösning är x är lika med 41 och en annan x är lika med 319. Alltså x lika med 41 grader eller x är lika med 319 grader. Det är lösning på ekvationen och vi har gjort det med en grafisk metod. Vi tittar också på en olikhet. Här har vi lös olikheten cosinus 2x större än minus 0,5 i intervallet från 90 grader till 450 grader. På samma sätt gör vi det här på miniräknaren på så vis att vi ritar upp grafen cosinus 2x, vilket jag har gjort här, och grafen minus 0,5. Och då ser det ut ungefär så där. Och vad är det vi ska ta reda på? Jo, vi ska ta reda på när cosinusvärdet här är större än minus 0,5. Och då måste vi se, hur blir det då? Ja, större än betyder att värdet ska ligga ovanför den blåa linjen. Om vi då är från 90 grader till 450 så betyder det att jag ska begränsa mig till att hålla mig mellan här. Och cosinus 2x större än minus 0,5. Tittar vi då på kurvan här så måste det ju vara där. Och på ett ställe till där. Och med symboler skriver vi då svaret på den här olikheten. Nämligen att x ska vara större än det värde vi har här, 120 grader. Och mindre än 240 grader. Så x ska ligga mellan 120 och 240. Eller så är vi här. Mellan 300 grader och 420 grader. En grafisk lösning av den olikheten. Det var allt för den här genomgången. Tack och hej!